den skånska prästgården från 1700-talet är det julpyntat och dukat till julfirande. Här i matsalen ligger de vita linnedukarna på borden. Det här bordet är till herrskapet och det mindre bordet är till tjänstefolket. På julafton så satt tjänstefolket tillsammans med herrskapet blott denna enda kväll under hela året. Vid den här tiden fick barnen inga julklappar, men de fick julgåvor. Det här är en kaka. Frejs gris. Och det här är också en kaka. Tors bock. Anor från den hedniska tiden. Julhögarna fick både barnen och tjänstefolket. Julhögen består av 9 olika sorters bröd, en färskost och högst upp ett äppel. Ovanför matbordet ser vi en duk, en så kallad himling. Och under himlingen hänger en ängel. Och på bordet står jungfru Maria. Här inne i köket har man prytt väggarna med kistebrev. Det finns en liten halmkrona, en så kallad oro. Ovanför bordet med julens läckerheter. Här har vi gröt kokt på mjölk, kryddat med anis och fänkål. När man åt gröten tog man en rejäl klick med smör. Vi har grishuvudet med äpplet i munnen. Speciellt bröd som kallas för vispebröd. Det är stängt med vigvatten som gjorde att ytan blev lite bubblig. Här har vi bundbönor kokta i flott. Lutfisk. Även kakor åt dem. Här har vi gorons kakor. Här i köket puttrar den stora grytan som är fylld med kött och fläsk. Och här doppar man rågbröd. Dopp i grytan. I taket svävar 3 stycken fåglar. De är gjorda av gåsägg och de har stjärt och vingar och huvud av papper. De symboliserar fredsduvan. Under julen skulle man vara givmild. Därför gjorde man i ordning så kallade fattigknyten med bröd, korv och ljus. Och det var till de fattiga som kom och bankade på dörren. Vi vill ju att alla ska ha det bra under julen. Här i stora salen står den lilla bordskranen. Den är dekorerad med kakor, äpplen och vaxljus. Och bordskranen fanns ju bara i högreståndsmiljöer. Men det är ju början på vår tradition med julgranar. Här nere syns en liten halmdocka som ska symbolisera det lilla Jesusbarnet. Och på lappen står det: frid med eder alla. Thank you.